det var skönt. Jag kanske skulle passa på att ta mig en liten tupplur. Mormor och barnen håller på att bygga sitt stora sandslott. De behöver jättemycket sand. De använder hinkar för att göra slottstorn. Vad fint slottet blev. Dags att åka hem. Vad har båten tagit vägen? Titta, mormor! Nej. Morfar sover tungt och båten glider iväg från land. Vi måste väcka morfar. Ropa så högt ni kan. Morfar Gris! Vakna! Vakna! Nej. Morfar Gris vaknar inte. Morfar är för långt bort för att höra oss. Vi kommer inte ifrån piraten. Vi är skeppsbrutna här. Nej. Vi kommer få vara här i 100 år. Vi kommer få äta vilda bär och frukter. Och vi blir tvungna att äta insekter och sniglar. Usch! Föräldrarna har kommit för att hämta sina barn. Var är jag? Hej! Hej allihop! Har ni haft roligt? Egentligen tror jag att jag har glömt någonting. Strax tillbaka. Titta! Där är morfar! Vi väntade! Ja! Välkommen ombord, mina köttnosar! Fy på dig, morfar Gris. Vi trodde du hade lämnat oss här. Ledsen för det, mormor Gris. Jag lovar att jag inte ska somna nästa gång. Georg, var är mössan? Achso! Nu har Georg blivit förkyld. Achso! Stackars lilla Georg. Det där låter inte bra. Ingen fara. Jag ska ringa till doktor Brunbjörn. Ja, det är doktor Brunbjörn. Jag förstår. Han ska ligga till sängs, så kommer jag direkt. Stort tack, doktor Brunbjörn. Hej då! Kommer Georg få åka till sjukhus nu och äta mediciner? Nej, Georg ska bara ligga till sängs. Så Georg är inte riktigt sådär på allvar sjuk. Asho! Usch, vad slämmigt! Stackars Georg, nu ska du i säng. Georg, nu måste du stanna i sängen några dagar. Nej. Georg har inte lust att ligga till sängs. Georg, du måste stanna till sängs tills du blir lite bättre. Varför? För att du ska hålla dig varm. Varför? För att doktor Brunbjörn säger det. Hejsan, var har vi patienten? Gapa stort och säg ah. Georg är lite rädd. Greta, du är ju stor och modig. Kan du visa Georg hur man låter? Ah. Såklart! Georg har fått en förkylning. Ska Georg äta mediciner? Nej, men han ska få lite varm, god mjölk vid läggdags, så somnar han bättre. Tack, doktor Brunbjörn. Ingen orsak. Farväl! Jag är väldigt bra på att läsa kartor. Den här kartan var en aning komplicerad. Ska vi flyga högre? Ja, gärna! Högre, högre! Ballongen stiger högt, högt upp mot himlen. Men var tog himlen vägen? Oroa dig inte, Greta. Vi är bara på väg genom ett moln. Wow! Nu kommer himlen tillbaks igen! Hurra! Stor ballong, sjunger sång om stor ballong. Måne, sol, swimming pool, flyger, flyg och flyger, flyg. Titta, Teddy! Vi flyger jättehögt! Greta, var försiktig så att du inte tappar. Teddy! Jag tappade Teddy!
Ingen fara, Greta. Vi ska rädda Teddy. Håll i er nu allihop. Nu ska vi ner. Fru Kanin ser till så att ballongen dyker så att de kan rädda Teddy. Jag kan inte se Teddy någonstans. Där är han! Teddy har fastnat i ett träd. Jag tror jag kan rädda Teddy med det här ankaret. Försiktigt. Så ja. Bra! Pappa Gris har räddat Teddy. Teddy! Hurra! Aj då. De har inte koll på hur de flyger. Se upp! Träd rakt föröver. Håll i er! Först så fastnade Teddy i trädet. Och nu har vi fastnat i trädet. Pappa Gris, vet du vad vi är? Helt vilse, eller hur? Jo. Usch, vad läskig! Georg, jag har målat ett födelsedagskort. Gissa vad jag har målat för något? Det kan inte Georg. Jag hade tänkt att jag skulle måla en blomma. Georg tycker inte alls om blommor. Men till slut så målade jag en... dinosaur! Det var en jättefin teckning, Greta. Ja, jag är väldigt bra på att måla. Nu ska vi åka till ett speciellt ställe för att fira Georgs födelsedag. Jippi! Kom igen! Vart ska vi åka? Du ska få se. Så familjen ger sig av för att fira Georgs födelsedag. Ska vi gå på någon cirkus? Nej, men det är något minst lika kul. Ska vi gå på bio? Nej, något roligare. Men då vet jag inte. Vart ska de någonstans? Vi är framme. Familjen har kommit fram till museet. Varför åkte vi till museet? Kom nu, så får du se. Vad är det som kan vara roligt för Georg här? Georg, vad tycker du bäst om i hela vida världen? Dinosaur! Oh, dinosaurer! Georgs specialpresent är ett besök i museets dinosaurierum. Dumma gamla dinosaurier igen! Dinosaur! Du ska inte vara rädd, Georg. Det är inte någon riktig dinosaurie. Det är bara en robot. Titta, jag ställer mig på krysset och... Kan vi leka där uppe nu? Ja, vi leker klut sig. Jag frågade Leo. Leo säger, jag vill gärna klä ut mig. Bra, kom då Leo. Greta och Lena leker klä ut sig. Greta klär ut sig till fe. Du får önska dig en sak. Jag önskar att jag är drottning, Lena. Och Leo Lejon får vara narren. Han vill inte vara narren. Han vill vara kungen. Nu kommer pappa Gris. Mamma Gris har berättat att du har en väldigt speciell gäst. Det är bara Lena, pappa. Är det säkert att det inte är någon mer, Greta? Det är någon mer. Kung Leo Lejon. Det är nära att få träffa dig, kung Leo. Pappa Gris låtsas att han kan se kung Leo. Jag måste säga att det är en flott guldkrona du har. Ja, den är väldigt flott. Och han har sina finaste röda byxor. Åh, ja. Och sin blåa tröja. Dumma Greta, Leo har ingen blå tröja. Han har sin bästa gröna skjorta. Ja, den kanske är lite blågrön. Greta, Lena, era vänner är här. Gretas vänner har kommit och alla har de sina gummistövlar på sig. Ska vi hoppa i leriga pölar? Ja! Ska verkligen Leo hoppa i leriga pölar utan gummistövlar? Åh, det glömde jag! Leo ska också ha gummistövlar. Titta på Leo!
Den håller fast duken. Vad är en duk för något? Jo, det påminner om papper. Passar för speciella målningar. Är det tandkräm? Nej, Greta. Det här är specialfärg för vuxna konstnärer. Så, och vilken färg ska jag börja med? Rött, tack! Varför just rött, Greta? För rött råkar vara min favoritfärg. Men först så måste vi måla himlen. Titta, vilken färg har himlen? Blå, såklart! Alldeles rätt. Vi börjar med blått. Nu målar jag körsbärsträdet. Det behövs grönt till löven. Men du har ju ingen grön färg. Det gör inget. Om vi blandar blått med den gula färgen, ja då får vi grönt. Blandar man blått och gult blir det grönt. Oh. Vilka vackra gröna blad, va? Här gör jag lite gräs. Men det finns ju inga grenar. Och vi har ju ingen brun färg. Man kan göra brunt. Vi blandar grönt med röd färg. Blandar man grönt och rött blir det brunt. Oh. Pappa Gris målar dit stammen och grenarna. Körsbären. Klart att du får. Stoppa fingrarna i färgen och så tryck till på tavlan. 1, 2, 3. Jättefint. Nu är det Georgs tur. Vilken duktig konstnär du är, Georg. Bra. Nu är tavlan färdig. Hurra! Åh, det är ankorna. God dag, fru Anka. Vi målar en tavla! Ankorna traskar omkring i pappas färg. Schas! Schas! Fint på er, ankor! Schas på er! Schas! Kom inte i närheten av vår tavla! Hur funkar din lilla lastbil? Lilla lastbil? Min boxerbil här är ett alldeles utsökt arbetsfordon. Farfar, får jag åka med tåget? Ja, det väljer du själv, Hasse. Om du heller läcker med tågen. Tack, farfar. Vi ses sen. Fru Kanin kommer körande i skolbussen. Och där till vänster ser vi några kullar och träd. Hejsan allihop. Hejsan, Greta. Alla vännerna är med på bussen. Kan vi få åka med tåget? Jo, jag ger barnen en bildande liten busstur. Ger tåg också utbildning? Det kan du skriva upp att de gör. Räck upp händer, alla ni som helst vill åka med tåget. Ja, ja, ja! Och räck upp handen, alla ni som hellre vill stanna på bussen. Okej, då får ni väl åka med tåget. Och jag följer efter tåget. Morfars lilla tåg låter tuff, tuff, tuff. Tuff, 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 tuff. Morfars lilla tåg låter tuff, tuff, tuff. Hela dagen lång. Värst var mycket lera. Det där vill jag inte fastna i. Vi kanske borde ta en annan väg. Det är ju bara en gyttjepöl. Kom igen, Gertrud. Det här klarar du. Kom igen, buss. Det här klarar du. Bussen fastnade i leran. Tusan! God dag, fru Kanin! Och hur står det till idag? Jag sitter lite fast. Kan du hjälpa mig? Absolut! Är lastbilen tillräckligt stark? Ja! Georg funderar. Och du får leka med alla mina leksaker. Nu funderar han ännu mer. Och när vi kommer hem får du leka med mina leksaker. Georg har tagit ett beslut. Vilken söt liten griskulting. Här kommer Katja Katt, Lena Lamm, Karin Kanin och Sonja Zebra. Hejsan! Varför sitter Georg i den där dockvagnen? Det är inte Georg. Det är en liten griskulting. Men det är ju Georg. Georg är en låtsas griskulting. Ah. Är det en flicka eller en pojke? Det är en flicka. Nej. Georg vill inte vara en flickkulting. Okej, okay, det är en pojke. Jag har med mig kakor. Vill griskultingen ha en? Åh nej, han får inte äta kakor. Georg tycker om kakor. Han
kanske kan få en kaka. Togo. Han är ju så duktig. Och så gullig. Han är väldigt rolig. Han är den bästa griskultingen som funnits. Den här leken gillar Georg. Här kommer moster gris med lille Alexander. Wow, en riktig äkta lillkulting. Han är extremt gullig. Han är mycket sötare än Georg. Men oj då, Georg trivdes med att vara lillkultingen. Åh, Georg, du kommer alltid att vara min lillkulting. Det är kanske dags för en ny lek. Ja, vad säger du om lite dinosauriejakt? Vad läskigt! Georg trivdes med att vara lillkulting. Men han trivs mest med att vara Georg.